En fotbollsplan har måtten 112,5 meter gånger 64 meter. Karin ska klippa gräset på planen. Hon går med hastigheten 1,5 meter per sekund och klipper 1 meter brett. Hur lång tid tar det för Karin att klippa hela planen? Okej, så där har vi hela planen först. Hela planen. Så har vi 112,5 multiplicerat med 64. Då har vi. Ska göra så här. 112,5 multiplicerat med 64. Så är det 7200 kvadratmeter. Varje sekund här ändå. Då har vi hur mycket area? 1,5 multiplicerat med 1, så får vi 1,5 kvadratmeter. Så har vi 7200 dividerat med 1,5. Då får vi om vi dividerar den, jag går tillbaka, den dividerar vi med 1,5 så får vi 4800 sekunder. Och om vi har 4800 sekunder, om vi dividerar det med 60 så får vi 48, 48 det är 80 minuter. Och 80 minuter är 1 timme och 20 minuter.